Hej och välkomna allihopa till det här webbinariet. Patrik Nordqvist heter jag och ska tillsammans med IOM idag prata lite om social selling. Kul, bra. Det är någon som börjar skriva. Ni får jättegärna skriva hej eller någonting i chatten. Både så att jag ser att ni har hittat chatten och så jag ser att alla hör. Det skulle jag bli glad över. Så medan ni kör på med lite hej eller annat där så jag vet att ni är live. Skulle det vara någon så att någon har tekniska problem eller någonting annat så är det bara att hoppa in och ut igen så att ni får det där. Så att leta rätt på chatten och skriv lite hej eller annat så jag vet att ni är med. Vad bra, där kommer det lite. Strålande! Vi kommer att ha 30 minuter ihop. Jag ska försöka hjälpa er med lite grundläggande saker kring social selling och några avancerade också. Jag tänkte börja med en fråga som ni gärna får skriva i chatten och det är två anledningar. Ett så kan jag anpassa lite vad vi pratar om så att ni får faktiskt lite svar just som är anpassade för er. Och jag får även lite input om det är någonting jag har missat att ta med. Och frågan är, när det gäller att använda sociala medier för att öka din försäljning, vilken är den största utmaningen eller frustration du brottas med? När det gäller att använda sociala medier för att öka din försäljning, vilken är den största utmaningen eller frustrationen du brottas med? Så ni får som sagt jättegärna skriva en kort kommentar, fråga eller någonting annat så ska jag försöka ta upp det. Jag lovar inte att jag kan lösa allt om det kommer massor med saker, men vi brukar kunna lösa det. Kort, Patrik Nordqvist heter jag, driver bolaget Försäljningschefen och är huvudlärare på den här utbildningen för som IOM har i social selling. Och det är såklart lite den vi kommer att komma in på, men ni kommer att få jättemycket bra gratis tips idag som ni kan använda oavsett utbildning eller inte. Sen hoppas jag såklart att vi ses där. Bra Lisa, tack så mycket. Värdet att ändra sitt arbetssätt. Det är en jätteviktig fråga, så vi ska komma in på det. Och medan ni skriver så börjar jag lite kort. Och det handlar just om sociala medier och försäljning i kombination. Många fastnar i att sociala medier är någonting man ska hålla på med på fritiden. Det är nöje. Det gäller självfallet att få affärer. Och det gäller att få effekt på det. Så att det ska inte vara någonting som man bara gör för att det är kul, utan det ska verkligen leda till resultat. Och det är det vi ska prata lite om. Strålande, där kommer det in lite fler saker. Ni får jättegärna fortsätta skriva. Inget.
Så, jag hoppas ni hör mig nu. Nu får ni gärna bekräfta om ni hör mig. Vi kollar igen. Yes, nu hör vi mig. Bra, då är jag tillbaka. Jag ber om ursäkt. Någonting hände hos mig här, så nu kör vi på. Strålande, vi rullar på. Global warming. Googlar man det så... vi ska se om ni inte ser någon bild. Då tar vi och skickar upp den igen. Så, vi tar och provar det, så tar vi börjar om här eftersom det blir någonting fel. Vi pratar på lite under tiden medan jag laddar upp presentationen igen och så testar vi. Jo, googlar man global warming fick man 53 miljoner träffar. Climate change 148 och social selling så får man hela 286 miljoner träffar. Social selling är ett rätt stort ord. Och det är några anledningar till varför det här har blivit så stort. Det handlar om att man idag håller på att automatisera så pass mycket inom nu ska vi se här, så ska vi få upp presentationen också. Så då är vi tillbaka med presentationen också. Vi håller på att digitalisera i en sån stor utsträckning. Jag hoppas ni har fått tillbaka bild nu också. Ni får gärna bekräfta det så att vi ser. Nu ska ni se en bild där det står... Nu ska det vara 17 miljoner. Bra! Gartner säger att inom ett antal år kommer 17 miljoner business-to-business-säljare att rationaliseras bort. Och det låter ju helt galet. 17 miljoner business-to-business-säljare kommer att rationaliseras bort. Det fanns 2015 20 miljoner business-to-business-säljare i världen. Och det är några faktorer som driver den här förändringen. En är automatisering. Vi håller på att automatisera väldigt mycket inom försäljning och marknad. Den här webbinarplattformen är en sak. Det är rätt mycket automatisering inbyggt i den här med mejl och annat som skickas ut före, under, efter. Precis som ni märker, tekniken är inte perfekt. Det kan strula lite fortfarande, men det har ju gått enormt fort. Vi kan stanna till här med webbinar och automatisering kring det. Förut kostade ju sådana här system tiotusentals eller kanske till 100 000 kronor i månaden. Idag får du webbinar, marketing automation-plattformar och annat för ner mot en tusenlapp i månaden. Och de priserna fortsätter sjunka. Tekniken blir tillgänglig och det kommer att påverka oss som säljer. Internet, kunskap har blivit någonting som alla kommer åt. Alla våra kunder kommer åt samma kunskap som vi har. Det är alltså svårare att nå det. Och det gör ju att vi som säljare kommer in senare och senare i köpresan. Tidigare så kunde vi prospektera, boka möten, prata med kunden och ge förslag på lösningar. Nu kommer vi oftare och oftare in att kunden redan har valt lösning. Man har googlat och tittat på vad man vill ha. Man har pratat med någon branschkollega. Man har pratat med sitt nätverk. Och vi som säljare kommer in senare och senare. Och när man kommer in här som säljare i slutet, då handlar det mer och mer om att pris. Man pratar pris istället för att prata värde och nytta. Och det är det här vi måste göra någonting åt. Och här är social selling en av lösningarna. Det finns inte så där en magisk nyckel, men social selling är en riktigt bra lösning på detta. Och här är definitionen från Wikipedia, amerikanska Wikipedia, vad social selling är. Och det är att egentligen få till relationer igen. Och då kan man tycka relationsförsäljning, det har vi hållit på med länge. Ja, men i många fall har vi glömt bort det. Och framförallt gör vi det inte via digitala kanaler. Vi jobbar inte med det utbudet av digitala kanaler som finns idag, eller de flesta har inte börjat göra det. Så social selling är någonting man både kan ägna sig åt i sina vanliga möten, men man kan göra det mycket snabbare och effektivare via olika sociala kanaler. LinkedIn är den som är vanligast att jobba med social selling i Sverige och framförallt business to business. Men även Twitter, Facebook och Pinterest till exempel fungerar alldeles utmärkt. Och det finns ju många fler nätverk om man är i några speciella branscher. Vi ska titta på lite vad man kan uppnå då, men LinkedIn själva säger ju att de som jobbar med det här skapar ungefär 45% mer möjligheter, alltså fler
leads och fler möjligheter till affärer. Och är 51% sannolikare att nå sina mål. Jag får ungefär 30% av mina affärer via LinkedIn och social selling. Det är en ganska stor andel av min försäljning som kommer den vägen. Och Mark på Forbes säger att 78% av de säljare som använder sociala medier säljer mer än sina kollegor. Det finns hur mycket data som helst om det här. Det kan skicka ut det senare så får ni googla lite. Men det finns massor med statistik just om att det fungerar. Och det man gör om vi tittar konkret, det är att man ökar sin kunskap om potentiella kunder. Det är det första effekten man får av att börja jobba med LinkedIn och sociala medier. Och där får ni också första enkla tipset. Om ni inte redan gör det idag, innan ett kundbesök, sök reda på personen och kolla in personens profil på LinkedIn. Där har ni första konkreta enkla saker ni borde göra inför varje kundbesök. Ska berätta vad ni vinner på det så ni är med på nyttan. För det första så hinner vi då se en förhoppningsvis uppdaterad bild av personen. Tror ni alla känner igen det där när man sitter och väntar på ett kundbesök och så vet man inte riktigt hur personen ser ut som man ska träffa. Det gällde på 1900-talet, 2018 och nästa år 2019 så gäller det inte. Du behöver ha kollat in personen så du vet hur de ser ut. Två, du får lite koll på vad de jobbat innan, vad de har gjort, vad de har pluggat. Du får en betydligt bättre bild av personen och är mer påläst. Jag antar att du redan idag besöker hemsidan till en företaget du ska besöka. Men det här är som att besöka personens hemsida. Sen får du lite andra fördelar att personen ser att du har besökt deras profil. Så att de kommer att få ett mejl från LinkedIn lite senare. Mellan 12 till 24 timmar brukar det där komma. Då får de en liten påminnelse och går in och kollar på din profil. Och har du gjort en bra profil där du berättar vad du kan hjälpa till med så får du massa nytta. Så att kunskap, direkt kan vi få mer kunskap om individ och det är också en av de sakerna vi kommer att prata om under utbildningen. Men det finns oändliga källor av kunskap om kunderna att hitta på nätet och via sociala nätverk. Både att kartlägga och hitta rätt potentiella kunder men att också se vem är som faktiskt vi kan hjälpa. Genom att jobba med social selling så kommer du hitta fler potentiella kunder. Det är inte oväsentligt idag att hitta rätt potentiella kunder, så det är sociala medier ett utmärkt sätt att jobba med. Du kommer också börja bygga relation och få kontakt med dem. På sikt så får du förfrågningar även från potentiella kunder och det är ingenting man ska hoppas på att man får genom att dela ett inlägg på LinkedIn eller kommentera någonstans. Det är inte så att folk hör av sig dag ett, men det kan komma fortare än man hoppas. Men oftast tar det lite längre tid. Det man kan göra redan från dag ett är att boka möten med potentiella kunder via sociala medier. Det kommer också ge bättre effekt när man jobbat ett litet tag. Och för er som har mycket befintliga kunder, ja, det är också ett sätt att underhålla och vara top of mind hos befintliga kunder så att man hela tiden finns synliga för dem. Och inte behöver vräka pengar på marknadsföring utan kan jobba med det på ett smart sätt. Det är några av de saker man kan göra. Jag tänkte vi skulle dela med lite mer konkreta tips också så ni får mer lite på den här stunden idag. Er profil, vi tar några, det här uttrycker er profil. Ni behöver ha ett personligt varumärke. Ni behöver fundera på vad är det jag står för, varför ska man prata med mig och vad tillför jag för värde. Självfallet jobbar ni på ett bolag och har bolagets varumärke men vi gör affärer med individer. Så ni behöver fundera på vad säger kunderna om er när ni inte är i rummet? Vad säger kunderna om er när ni inte är i rummet? Och bestämma vad ni vill att de ska säga om er när ni inte är i rummet. Det är två grundfrågor som jag brukar jobba med för att hjälpa mina kunder och de som går på utbildning hos mig att hitta rätt profil. Det är det man vill. Däremot så handlar det om att idag hitta kunder. Och då ska ni skriva den för de potentiella kunderna. Första eller andra konkreta tipset blir gör. Det står också lite vad och hur jag gör det. Det gör att man besöker man mig så ser man om jag är relevant eller inte relevant. Det är massor med människor som vänder i dörren när de ser min profil. För de tycker inte att den är intressant för dem just nu. Och det är ju bra. Jag vill ju prata och bli sedd av dem som faktiskt har nytta av mig. Så där har ni då konkreta tips nummer två. Kolla igenom er profil. Är den attraktiv för befintliga kunder? Ni ska få lite tips så ni får fler besök till er profil. Men har ni ingen attraktiv profil så kommer det ju inte känna någon roll, eller spela någon roll om ni får fler besök.
Nummer två, det är att börja bygga nätverk. Där står vi på lite olika platser. Vissa av oss är nya. Man har inte jobbat så länge. Man kanske har ett ganska litet professionellt nätverk. Det finns människor i min ålder, långt över 40, som inte har ett professionellt nätverk för man aldrig har tänkt på det. Här är första konkreta tipset att bestämma er. Vilka är det jag vill nätverka med? Vilka är det jag vill nätverka med? Och nu talar jag såklart i affärssyfte. Privat så får ni såklart umgås med vem ni vill. Jag vill nätverka med VD:ar, försäljningschefer, säljare, ägare för viss del till bolag. Med det jag gör, eftersom jag jobbar med att öka försäljning och vinst, så är det naturligt att prata med de personerna för mig. Det är alltså sådana människor jag vill få kontakt med och vill få med i mitt nätverk. Och det här säger att ni ska ha en plan med vilka ni tar med i ert nätverk. Och det gäller både nätverket i verkliga livet men även då online. Här ibland förekommer att man sådär vill ha så många kontakter som möjligt. Det är någon av mina kollegor i branschen som brukar skoja om att då kan man lika väl ställa sig på Sergels torg och slänga ut visitkort. Då får man också många kontakter och hamnar i många människors adressböcker. Men det kommer inte att hjälpa din försäljning. Så att konkreta tipset nummer tre är att fundera på vilka är det du vill ha i ditt nätverk för att göra mer affärer. Ja, säljer du till HR-chefer exempelvis så bör du ha människor verksamma inom HR på de typer av bolag du kan hjälpa. Eller människor som pratar med HR-cheferna. Och det här får man tänka ett steg längre då. Jag var vd på ett bolag där vi sålde HR-system. Ett snabbt sätt att få kontakt med många HR-människor var ju att träffa ett litet antal personer, HR-konsulter som var ute och jobbade i samma bransch som jag gjorde. De var inte konkurrenter med mig, men det var bra att nätverka med det, för de satt på det nätverket som jag ville komma åt. Så det är ytterligare ett konkret tips. Fundera på, är det andra personer som pratar med dem jag vill prata med? Borde det då vara bra att hänga med dem? Så här har ni både att söka kontakt aktivt, addera människor som ni vill ha kontakt med i ert nätverk, berätta varför ni vill ha kontakt med dem så ni bygger ett större nätverk, och tacka ja till relevanta förfrågningar från människor som vill vara med i ert nätverk. Hör en vd eller försäljningschef eller säljare av sig till mig och addera mig som kontakt på LinkedIn, så tackar jag såklart ja. Det är ju jättepositivt. Då finns det möjlighet att de ser vad jag delar och att de senare tar kontakt med mig för att vilja ha hjälp av mig. Så att gå igenom om ni har en massa förfrågningar också som ligger. De ni inte vill ha kan man trycka ignorera, så försvinner de. Men i annat fall så säg ja till dem så de får med dem i ett nätverk. Vi går vidare. Nästa grej ni måste göra är att ni måste visa att ni har kompetens och kunskap. Och här behöver man ofta jobba tillsammans med marknadsavdelningen. Det är inte alla som kan skriva och göra bra innehåll, utan här är det tips att man jobbar tillsammans, så att marknadsavdelningen eller företaget tar fram bra bloggmaterial, bra innehåll som man sen kan dela. Men det handlar inte bara om att dela innehåll på plattformar som en robot, för det finns det just robotar som gör för några hundralappar i månaden, utan det handlar om att lägga till sin kommentar och sin analys och visa att jag har någon kunskap. Och här är det faktiskt en utmaning för en del. Man måste ju kunna det området man är verksam inom. Sen kan man göra det på många, många olika sätt. Jag ska ge ett exempel på en ganska enkel delning här. Man kan ställa relevanta frågor. Jag hade fått den här frågan, vad finns med på den perfekta säljkickoffen? Jag har såklart en checklista för det, jag håller ju egna säljkickoffer och har hållit i massor av år. Men jag tänkte jag behöver kolla det där med mitt nätverk. Så jag ställde helt enkelt frågan, jag var väldigt ärlig med varför vill jag ha den. Som ni ser så fick jag ett stort antal likes och framförallt fick jag väldigt mycket kommentarer. Det som hände med att jag delade det här innehållet är några saker. För det första så snurrade jag nog runt så att 16 000 personer såg det här i sitt flöde. Det betyder inte att man har läst det, men jag har snurrat fram i deras flöde. Då har de sett den där texten som står där uppe, och det är min gamla text och jag har skrivit en liten kortare så att de ser precis vad jag gör. Det står inte någon titel att jag är grundare till bolaget försäljningschefen eller att jag är lärare på IOM eller någonting annat, utan det står vad jag gör. Och jag har kortat ner den lite nu så man ser det direkt. De fick se mitt ansikte och mitt namn, och jag har dessutom med försäljningschefen där, mitt bolag. Så att jag driver på det. Och jag fick en massa input till en perfekt checklista för en kickoff.
Vilket innebär att jag har då en stor nytta av den. Så att man behöver inte alltid dela med sig av ett blogginlägg eller långa inlägg. Ibland funkar mycket, mycket enklare saker. Här har ni ett jättekonkret tips. Börja fråga saker i ert nätverk. Börja fråga saker i ert nätverk. Och det här hänger då ihop. Har jag 100 stycken kontakter, då är det svårt att få fart i nätverket. Utan jag behöver ha lite volym vad gäller kontakter. Ligger ni under 500 så är det jättesvårt att få snurr på LinkedIn till exempel. Däremot har ni 30 000 kontakter och ingen är relevant för er, då är det lika svårt att få snurr på någonting. Har ni bara lagt till vem som helst och kommit upp till maxgränsen 30 000 så kommer ändå ingen lajka eller kommentera. Utan det handlar om att ha ett bra nätverk, men självfallet så finns det då en fördel att vara fler. Men syftet med att dela med sig ut av innehåll på olika sätt är ju just att få spridning, det vill säga att synas för fler. Att visa att man är kunnig inom det området man jobbar. Det som händer här, bara så vi börjar sy ihop det lite också, det är att jag får människor som klickar på min profil. När den här snurrar förbi i människors flöden så kommer någon säljare, någon försäljningschef eller någon vd i mitt fall. Stanna till, intressant, vi ska sälj kickoff. Jag kollar in vem är den här killen. Och där kommer resultaten in. Några går vidare till min hemsida. Kanske laddar ner en e-bok eller gör någonting. Någon hör av sig direkt till mig och säger, du, vi ska ha kickoff snart, kan inte jag få den där listan? Och jag får möjlighet att börja prata med dem om att jag kanske borde komma ut och föreläsa eller hålla, vara med på kickoffen på något sätt. Så att just genom att dela relevant innehåll som får spridning så kommer ni lättare top of mind hos era kunder. Efter ett tag så kommer ni börja få konkreta förfrågningar. Och använder man även det här verktyget rätt så ser man ju då vad är det för människor som har besökt min profil. Och då kan man proaktivt ta kontakt med dem. Har en byggnadsarbetare tar vi eller någon annan som jobbar med någonting som inte alls är relevant där jag kan hjälpa till, då kommer jag inte att ta kontakt med den personen och störa, för det finns liksom inget syfte för mig. Däremot är det en vd eller försäljningschef som har besökt min profil, så kommer jag såklart att ta kontakt, för då har jag nytta av att hjälpa dem så att jag kommer ut och hjälper till där. Och där har vi också lite, och det, här börjar vi komma in, det var någon som då ville veta vad vi kunde mäta. Och jag ska dela med mig lite av vad jag mäter medan vi rundar av här, så ska vi komma till de sista tipsen och mäta saker. Jag mäter hur många affärer har jag fått med första källa på LinkedIn. Får jag första kontakt med en person så anger jag LinkedIn som källa så att jag sen ser om det blir affär. Skulle jag inte få affärer på sikt från LinkedIn i det här fallet, om vi fortsätter prata om LinkedIn, så skulle jag sluta jobba med det på sikt. Då finns det ingen mening för mig att vara där. Men jag ser att ungefär 30% av mina första affärer kommer från LinkedIn. Så då mäter jag de sakerna. Det är svårt att börja mäta det direkt om man har en lite längre säljprocess. Så då kan man mäta saker som hur många kontakter har jag? Vilken spridning får jag på mina inlägg? LinkedIn har även en gratis index som heter Social Selling Index. Ni kan googla det så kan ni ta reda på vad ni har för index. Det är ett bra sätt att se att man rör sig i rätt riktning. Det är några exempel på nyckeltal. Jobbar man tillsammans med marknad och sälj så kan man också lite enkelt dela med sig av spridning för hela företaget. Och här är det sista, egentligen bestämma hur och när och var interagerar jag med mina kunder. Jag delar innehåll regelbundet. Det gör att jag får besök till min hemsida. Och sen bestämmer jag mig då för att ta kontakt med dem. Om jag vill vara lite proaktiv, eller så låter jag dem ta kontakt med mig. Och här finns det egentligen två vägar. Antingen så delar jag innehåll, är aktiv, besvarar förfrågningar och får människor som tar kontakt med mig och tittar på mig. Alltså lite ett passivt sätt. Jag behöver inte vara lika aktiv. Eller så använder jag LinkedIn, och man kan även jobba med andra plattformar då som sagt, för att mer proaktivt ta kontakt med kunder och egentligen växla över klassisk telefonbokning. Och här kan man även jobba med att sprida det material som marknad delar. Jag tror de flesta av er som delar mycket material från marknad ser att det är svårt att få ut det. Så kör vi där. Då ska vi se. Nu ska vi se här. Och vi ska gå vidare.